Hello. Thank you. Look what I bought. Äntligen! Jag har väntat! Ge mig en bärs då, för fan, vad är det? Hammar. Kör! Smaka kaffe också. Jävla fjolla. Ska man dubbla? Nej, eller ta det om du har lite för cash. Dubbla. Ja, kör. Vad hände? Nej, du filmade det där. Du svalde mina pengar. Han såg min hand. Nej. Alltså, det buggar bara, Vad dåligt. Det buggar. Vad dåligt. Det buggar. Hej Pontus! Nej, det är inte. Det är bara så jävla bra till det här. Det är fan, det är just det här.